Avokado är en riktig superfrukt. Den innehåller mycket vitaminer, mineraler, nyttiga fettsyror och antioxidanter. Jag brukar skiva ner den i sallad eller bara mosa den med lite citron. Eller så gör jag en yoghurtsås som fungerar till både kött och fisk eller några goda grönsaksbiffar. Den blir härligt len och fluffig och även svårlurade grönsaksskeptiker låter sig förföras. Man kan också smaksätta såsen med lite vitlök och citron om man vill, eller lite chilipeppar om man tycker att det är gott. Till detta behöver vi 2 deciliter matlagningsyoghurt, en mogen avokado, en matsked olivolja, salt och peppar. Dela avokadon, ta bort kärnan och grupp ur avokadohalvorna med en sked. Mixa avokadon med matlagningsyoghurten och olivoljan. Smaka av med salt och peppar. Mmm, vad gott.